Okej, och det är självaste Gordon Ramsay ska hjälpa mig att tillaga en liten firre här. Så jag måste gå bort hit till kylskåpet och hämta ut en färsk och härlig fisk. Där har vi den. Ooh. Och du ska alltså ta och skär upp den här fisken. Det här kommer bli så nice. Okej. Okej, jag fick inte använda kniven. Vi ska tydligen hälla på lite krydder först, okej? Jag tror att vi kommer skära upp fisken för att det är så lite redan. Shake, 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 shake. Jag gillar att det också står hur mycket man får på brädan också. Ja, det är helt perfekt. Och då tar vi och för över fisken till vår bakplåt. Och sen hörni, så är det dags att köra in den här i ugnen. Och så är det bara att dra igång. Åh! Det här blir helt perfekt. Gordon, hur länge ska jag koka den liksom? 90 sekunder. Vänta, har jag en timer? Åh, herregud. Jag kanske borde sätta timern först. Åh, nej. Kom igen. 90 sekunder. Nej, men gud. Ah, det är så svårt att styra det här. Kom igen. Med resten lagar så kanske jag kan passa på och... Oh, vad är det här? Oh, la la. Lite citron så länge. Ja, men absolut. Vi tar två till och med. Det blir nog bra. Och jag tror... Oh, jag tror att den är färdig nu. Okej, den borde vara klar nu. Så... Perfekt. Jag sitter fast. Oj, vad mycket den ryker. Åh, den är riktigt väl lagad. Här är helt perfekt. Då återgår vi till våra fina citroner här. Och så kör vi Fruit Ninja. Och så kör vi lite Fruit Ninja. Då ska vi ta en liten tallrik här. Då är det dags att lägga upp vår underbara fisk på den här tallriken och servera med 4 stycken citronbitar. Åh, hörni, ni har säkert hört talas om världens 7 underverk. Det här är 8:e underverket. Alltså, kolla hur fin den här firren är. Då ska vi bara dekorera lite till och sen är det dags för att servera. Och jag har glömt stänga kylen här. Whoopsie daisy, ingen märkte av det va? Sådär, bra som nytt liksom. Då gissar jag att vi ska ta lite sån här. Lägger på 3 bitar är perfekt. Och sen så tror jag faktiskt att det är dags att servera. Vi gör sådär. Oh, hej då! Okej. Då får vi se vad kunderna tycker. Oh, fick 5 stjärnor! 5 stjärnor smak, 5 stjärnor i tid och 5 stjärnor överallt. Oh my god. Då måste jag bara ställa upp lite här för att... Ja, det må ha skett ett par misstag under processen. Men som tur är så har vi en sån här. What? Okej. Okay. Det här är typ... Ah, hörni, kolla vad rent det blir. Alltså det här blir så fint. Som man brukar säga, ur minne, ur sinne. Det är dags för nästa order hörni. Vi ska ta och steka lax och koka potatis. Det här blir riktigt nice. Ska jag inte att vi börjar med att fylla på vatten? Jag tror att det borde vara sådär mycket ungefär. Så det bara täcker potatisarna. Sen behöver vi såklart potatisar och de ligger förmodligen här borta. Oh, kolla in det här. Det här är fina potatisar hörni. Sedan så ska vi ta och hälla lite salt i vattnet. Och sen är det väl dags att börja koka vattnet helt enkelt. Det var väldigt mycket salt som krävdes här, sådär. Och sen ska vi ta och lägga in potatisarna. Så. Och så ställer vi dem på spisen, sådär. Och så är det bara att slå på den. Och ska det koka i en viss tid, jag vet inte hur länge. Men det ordnar sig. I alla fall, vi ska nu hämta ut lite lax som vi har här inne. Åh, kolla. Vilken fin liten laxbit. Så den tar vi och placerar här. Så där fint ska det vara. Och så häller vi på lite peppar såklart. Lite salt på det också. Och så slänger vi ner den här i stekpannan. Åh nej, varför la jag den där framför? Den skulle vara där inne egentligen. Då får jag liksom göra sådär. Och sen lite olja i pannan. Jag hade nog också haft lite smör när jag fick det. Men jag får inte göra det för det är receptet. Så att jag inte ska göra så. Och så ska vi steka det i 1 minut. Och nu tycker jag att vi sätter timern direkt. Och vi sätter den rätt helt enkelt. Så att det inte blir några konstigheter. Sådär. Och medan den håller på att steka så ska vi ta och hälla ut vattnet ur den här. Hoppas jag. Eller kan man göra så här? Sådär. Och nu är det varma potatisar. Och så ska vi ta och lägga upp dem. Är de färdiga så här? Okej, 27 sekunder kvar på den här. Ska jag vända på den kanske? Eller det kanske inte spelar någon roll. Vet ni vad hörni? Mina instinkter sett. Vi måste vända på den. Så vi provar att flippa hela. Sådär. Oj, vänta. Nu slutar den laga. What? Wow! Nej, fiskbiten. Här, det måste vara i paddan. Okej, nu skulle jag tydligen vända. Så att jag hade rätt sinne hörni för det här. Men jag gjorde det alldeles för tidigt tydligen. Så, ja det gick ju sådär. Nu har vi alltså 2 minuter på oss. Alltså gud, oh! Oh, jo.
Det ser ut som någon har gjort något på golvet där. Oops. Kom igen, stek lite fortare, tack. Vi har inte alltid det världen. Vart lade jag min spatula? Där. Okej, okay. Den har absolut inte legat på golvet. Okej, okay? Det är lugnt, det är lugnt. Och så går vi över hit. Och så slänger vi upp den. Sådär snyggt på tallriken. Okej. Okay. Vad tycker ni, hörni? Sådär ser det ut på bilden. Så här ser det ut i verkligheten. Jag tycker att jag gjorde ett väldigt, väldigt bra jobb här faktiskt. Hej! Inte helt fem stjärnor på allt. Men... jag gjorde ett helt okej jobb. Åh, då är det dags för tomatsoppa. 700 ml chicken broth. Sedan ska vi ha lite chili och lite salt och peppar. Så här. 8 stycken tomater. Oj, oj, oj. Okej, vi får ta med hela den här bort till tomathyllan. Kolla, nu speedrunner vi. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej, så... Nej, åh, attans. 1, 2, 3. Jag får köra lite bak och fram här, men det är inte alltid världen. Nej, är den här slut? Skojar du med mig? Åh, som tur är så har vi den här magiska plattan som gör så man kan köpa in saker när man vill, bara på ett plopp liksom. Sådär, så har vi en ny. Okej, 700 ml ska det vara. Okej, jag har förlorat lite tid på det här, så jag ska bara skynda mig. Så, då behöver vi en sån här, va? Det tror jag att det skulle vara. Ska vi hacka den här eller? Nej, okej, vi slänger bara i den. Hörrni, vi har väldigt lite tid nu, så vi måste skydda oss här. Bort med den här, blä, jo, så. Och sen ska, oj. Och så timern ligger här borta. Hej på dig. Det här blir bra. Ska man inte typ krossa tomaterna? Eller för att, eller för sig, de kanske blir mjuka när de kokar här. Medan det kokar så tänker jag att jag ska städa upp lite här. Som tur är så har vi en soptunna här, så det är bara att slänga i alla bitar. Och så har vi den här fiffiga mackapäran. Så, vad fint det blir. Så, okej, okay. Och så tar vi och stänger av den. Bra, tyst, tack, okej. Okay. Och nu ska jag använda en sån här, tyst, gud vad jobbig du är. Och sist men inte minst så ska vi ha i 150 milligram, milliliter menar jag, av sour cream. Så, alltså har ni sett en finare tomatsoppa? Den ser riktigt äcklig ut faktiskt. Då är bara att hälla upp den. Oj, jag råkar spilla lite, det gör inte så mycket. Och sen, nej vad jobbigt. Måste balansera. Här ska vi se. Sådär. Och servera. Åh, så ska det se ut. Yes! 5 stjärnor. Alltså det här är den bästa tomatsoppan. Ja, i världen. Oh yeah! Oh, baked trout! Den här har vi ju redan gjort hörni, så att den här blir ju superenkel och fiffig. Nu kommer ni få se hur dåligt mitt minne håller upp, för att vi får tydligen inget recept här. Utan det står bara, serve the dish. Servera måltiden! Det är allt vi får som instruktion, så jag måste komma ihåg från minne hur vi gjorde det här. Så jag tror vi ska ha lite salt och peppar va? Typ så, sedan thyme hette det här va? Nej, det här är dill. Men det kanske var... ja, det passar alltid till fisk, eller hur? Sedan så kör vi in den här i ugnen på 1 minut och 30 sekunder va? Sådär. Och medan jag håller på med det så ska vi gå och hämta ut citroner. Chop! Wow! Såg det riktigt snyggt. Chop! Oj, det är fast bakom livet. Av! En liten tallrik. Och så på med dem på tallriken här. Och ut med den. Ja, jag fattar. Så. Åh, den här blir helt perfekt hörni. På med den. Och så var sista steget att lägga till såna här nu va? 1, 2 och 3. Har ni ännu inte gjort det, glöm inte att lämna like på dagens video för mitt vackra, vackra verk. Jag tycker inte att jag fick upp farten här i slutet. Alltså, genuint, det här gick ju bra. Sådär, så får vi se om vi lyckades. Och sådär, så är vi färdiga med dag nummer 2. Jag känner mig lyckad hörni. Vi förlorade 513 spänn tydligen. Whoopsie daisy. Hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Vill ni se mig skapa fler mästerverk här i köket, skriv en kommentar nedanför. Prenumerera på min kanal, slå på din klockan. Så hörs vi i morgon i nästa video.